mitt batteri nu. Han har också upplevt ett fantastiskt bröllop som vi har gjort. Och nu när ni så många har samlats här så skulle jag behöva lite hjälp. Och utbringa att fylla ett leve för budparet. Det är leve! Ja! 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 And gentlemen, according to the Swedish tradition, I'm now like to wish you welcome to this banquet, this wedding banquet, in honor of Princess Sofia and Prince Carl Philip. Skål!